är det som kommer hända här ikväll? Ikväll kommer vi ha en modevisning med klädesmärket Morris. Och vi kommer ha ett härligt sommarmingel och fira vårt härliga nya sommarnummer och Hopplösa kvinna. Du har precis vunnit toppmodell Sverige. Hur känns det? Det känns jättebra. Verkligen. Alltså, man blir stolt över sig själv. Och det har precis börjat. Så det känns bra. Hur har ditt liv förändrats sen vinsten? Efter vinsten så är det klart man får jättefina meddelanden från folk. Och det är massa möten som vi måste göra. Planer, vilket jag inte är van på. Så man är ju... Alltså, livet förändras ju väldigt fort, faktiskt. Men det är på bra sätt. Men du jobbade inte som modell innan tävlingen? Jo, jag har gjort lite jobb tidigare, men inte så stora. Liksom. Men jag har jobbat tidigare. Vad har du för drömmar? Vad har du för framtidsplaner nu? Mina framtidsplaner är ju ganska mycket. Det är självklart jag vill modella. Samtidigt så vill jag designa mina egna kläder, vilket jag alltid har gjort. Så jag vill satsa på det lite mer. Och det är många som har efterfrågat det också. För jag har på mig lite kläder som jag går på. Men ja, det är kläder och modeller. Vad är typisk Feven-stil? Typisk Feven-stil kan vara så här. Väldigt färgglatt. Jag älskar färger. Och sen väldigt clean. Samtidigt jag byter stil hela tiden. Ibland är elegant, ibland... kan jag vara lite vanlig med hoodie-tröja kanske, men mycket färger. Ja, vi ska göra en modvisning ikväll med toppmodelldeltagarna med höstens kläder från Morris. Och Morris bjuder på en hel del färg, det är mycket accentfärger som orange, och grönt och blått. Så det kommer bli en liten mix av färg men ändå nedtonat en del svart och lite rockigare stil än vad vi kanske är vana att se Morris vid annars. Men om ni får välja något speciellt plagg, ett måste inför hösten, vad är det? Åh gud, jag är ju alltid den som klär mig i svart, så att det får bli en riktigt snygg svart kappa. Jag har hittat en super härlig hos Morris, så det är inte omöjligt att det blir en sådan. Lite, inte så oversized som man kanske ser på många andra ställen, men lite mer dressade och skräddade. De har en fantastisk turkos. Blått blir min färg i vår och sommar och det kommer jag ha många mönstrade byxor, gärna lite utställda byxor, men mycket blått och vitt. Jag är väldigt vit, mycket vitt och färg.